Hej Sam, välkommen. Var ringer du från, sa du? Ullaryd. Ullaryd? Ligger det nära Ullared då, eller? Nej, det ligger Hult i kommun. Ja, Unnared ser jag nu att det står här. Ullaryd. Du, Bengt, hur mår du? Jag mår bra. Ja, det går så där för mig nu, kan jag säga.